Okej. Medeltiden del 2. Och vi ska börja. Medeltiden har ju varit fantasyns bakgrunds tid kan man säga på många sätt. Där alla berättelser utspelas, till exempel Game of Thrones, Sagan om ringen och många andra. Men hur var det egentligen på medeltiden? Kanske annorlunda än i filmerna förstås. Och i berättelserna. Vi ska titta lite på några teman från medeltiden i den här genomgången. Del 2. Och tema 1 då. Handeln. Handeln tar fart under högmedeltiden. Tidigare har vi haft Romarriket som en Västrom då. Som har styrt mycket av kommunikationerna och den romerska lagen och det romerska systemet liksom har varit dominerande under Västeuropa. Men så faller då Västrom ungefär 500. Och sen dess har då Europa utvecklats regionalt istället. Hur ser det ut då? Ja, här har vi en fin karta med vad som hur handelsvägarna ser ut. Motorn i ekonomin liksom. Och norrut känner vi igen i grönt Hansan tror jag. Och vi har ju några Hansastäder. I Sverige har vi Visby som är så typiskt med, ja, det borde jag haft någon bild på tänker jag, men hur det ser ut. Hansabyggnader är oftast ganska typiska då. Och jag kanske ska ta fram en bild på det så småningom. Och Bergen i Norge, typisk Hansa-stad. Och så har vi Lübeck och många andra städer. Och i norra, i Polen också, Danzig. Vad håller man på med där? Ja, det är lite mer sådana varor som vi har från Norden. I Sverige är det koppar, timmer, trä och järn. Norge, fisk, inte oljan. Storbritannien, tenn. Tenngruvorna är viktiga. Har varit ända sedan bronsåldern. Då. Ull från alla får och fisk. Och sen har vi mycket spannmål och bärnsten och pälsar och salt. Den typen av varor. Genua dominerar en handelsorganisation som dominerar västra delen av Medelhavsregionen. Se om jag kan få fram lite bilder, lite text här. Och där har vi olivolja är ju alltid centralt och vin alltid centralt i Medelhavsregionen. I Spanien har också gris, skinka varit viktigt länge. Det finns inte med på bilden här men får vi tänka oss. Och så har vi den västra den östra delen av Medelhavet som domineras i huvudsak av Venedig. Men ni ser att det överlappar lite där i Israel-Palestina-regionen med både blått och lila. Ja, och man tjänar mer pengar här i Medelhavsregionen för man kan handla med långväga, med sidenvägen då. Man får just siden och kryddor från Asien som är dyrbart och bra att handla med. Och man tjänar så pass mycket pengar att runt Venedig och här i Italien så kommer sen renässansen starta liksom, och kicka igång nästa epok. Det renässansen som ingår
i nästa epok helt enkelt. I tidig modern tid tänkte jag säga. I Genua, som ni ser här, där kommer Kristoffer Columbus födas. Och 1492 så upptäcker han då Amerika. Och på medeltiden så var alla yrkesgrupper och hantverkare indelade i skrån. Och det kan man jämföra med dagens arbetsgivarföreningar. Och man träffades och förhandlade och pratade och kom överens om saker och ting som gällde. Till exempel snickare, fiskare, skräddare, smeder. Alla möjliga hade sina skrån och sina gator. Ofta Smedjegatan, Snickargatan, Repslagargatan i städerna. Och för att starta en egen butik var man tvungen att bli en mästare. Och för att bli mästare så hade man speciella vägar för att bli det då. Och man måste få ett gesällbrev och allt sånt där. Och man måste gå lärling länge. Och man kan också vara inblandad i resor då. Så att för vägen till mästare kunde innebära att man som svensk då rörde sig i Nordeuropa. Och gick i lärling hos olika människor. Då, eller man gick på en resa helt enkelt för att lära sig mycket. Ja, det finns mer att prata om handel. Men tema två, kändisar. Robin Hood, är det en verklig person från 1300-talet? Och... vad är sant? Och det finns mycket att säga om det, och det finns många artiklar skrivna om detta. Dick Harrison, historieprofessor, har undersökt det här alldeles extra noga då. Och det verkar finnas lite verklighetsbakgrund bakom Robin Hood, även om Marion till exempel, den här tjejen, och mycket annat är tillagt efteråt då. Någon slags historisk bakgrund finns det. Och inte minst i detta att personer av hans typ befann sig i Storbritannien och var lite vid sidan om samhället. På bilden ser vi Errol Flynn som Robin Hood. En gammal en skådespelare från tidigt mitten av 1900-talet som gjorde många filmer. I tights. Det var väldigt kort. En annan kändis är ju förstås Heliga Birgitta. Och hon är ett av, som ni ser på bilden, ett av Europas 6 skyddshelgon. Som katolska kyrkan har utsett då. Och vi ska strax se på Birgittas hus i Rom också. Men lite om Birgitta. Hon föds i Uppland 1303. I... den senare delen av medeltiden. Dotter till en lagman. Hon föds in direkt in i ledarskiktet i Sverige och uppfostras därefter. Så att hon kommer bli en kändis. Det ligger lite... hon har de rätta förutsättningarna kan man säga. Men alla blir ju inte kändisar även om man föds i ledarskiktet. Hon, Heliga Birgitta, har från början en väldigt religiös... själ, om man får säga så. Redan tidigt får hon synen, redan som barn alltså. Men hon får en vanlig uppväxt. Hon kommer att växa upp i Östergötland. Och hon kommer så att säga begravas mer eller mindre då här i Östergötland. I Vadstena klosterkyrka finns hennes ben, inte alla hennes ben. Utan de delades ut på vägen från Rom då, där hon dog. I en resa norrut då. Så är det liker olika kyrkor man besökte. För hon ganska omgående betraktades hon som ett slags helgon då. Senare kommer katolska kyrkan ge henne en officiell helgonstatus. Det finns ben i Vadstena kyrkan som inte är... Heliga Birgittas också
lite oklart vad det är för ben egentligen. Men vi lämnar det. Hon är uppväxt i Aspanäs i Somme och får 8 barn med sin man och bor då i Ulvåsa vid sjön Boren här i Östergötland. Hon företar många pilgrimsfärder. Nidaros som är Trondheim i Norge, Santiago de Compostela i Spanien, Assisi i Italien. Hon bor i Rom i flera år för att få påven att flytta tillbaka dit från Avignon i Frankrike, för påven har inte alltid varit i Rom, och faktiskt har vi haft 3 påvar samtidigt som konkurrerar om makten. Så att det var ett maktspel, och det var väldigt komplext tidvis under medeltiden kring påven. Helga Birgitta vill också rena kyrkan från korruption och maktmissbruk. Hon vill få godkännande till den här nunnorden som hon har på gång då. Och den kommer sen få ett godkännande och heta Birgittinorden i vanligt tal. Här på bilderna ser vi då hennes hus i Rom, och det står där In honor och Birgit. Och till höger ser vi klosterkyrkan i Vadstena. Hon bor i Rom i 19 år. Hennes politiska laddade uppenbarelser och profetior, och vissa av dem uppfylls dramatiskt, gör henne omtalad. Hon går till stenhård attack mot kungar och stormän i Sverige och utomlands. Kyrkans män attackerar hon också, påven, sina barn, alla som hon upplever inte gör rätt. Påven, som till slut kommer till Rom och ger henne godkännande, flyttar tillbaka till Avignon, men Birgitta varnar honom. Hon vill ju inte att han ska flytta från Rom utan vara i Rom. Det var en av hennes uppdrag eller hennes önskemål här. Hon varnar att han kommer dö om han lämnar Rom. Och inom ett par månader dör faktiskt påven Urban den 5. Hon helgonförklaras redan 1391 av katolska kyrkan. Tema 2, kändisar. Hieronymus Bosch föds 1450 och målar fantastiska tavlor som den här. Och skildrar himmel och helvete på ett fantasifullt och kanske till och med mardrömslikt sätt. Och vi kanske kan förstå medeltidens syn på det här. För himmel och helvete var väldigt viktigt och påtagligt. Och vad som händer efter döden. Döden var ju så allomfattande närvarande med digerdöden och andra katastrofer som hänt. Och dessutom att i stort sett kanske mer än hälften av barnen som föds dör ju som innan de kommer upp i vuxen ålder. Och döden var verkligen närvarande, och folk blev kanske inte så gamla alla gånger. Så därför var ju vad som hände efter döden väldigt viktigt. Och kyrkans roll här att kunna lindra rädslan för döden och rädslan för olyckor och katastrofer liksom. Viktigt. Och ni ser på bilden här som dök upp så märkliga figurer liksom. Och en kvinna och man i någon slags ägg. Ja. Och vad är det här? En råtta som tittar på en man som är i en frukt på något sätt. Ja, med ett glasrör. Märkligt. Och den här nästan komiska figuren. En man som äts upp av en fågelmänniska. Och ja. Ni ser han. Ja. Mycket konstigt. Fantastiskt. Men vi lämnar Hieronymus Bosch och tittar på Genghis Khan. Vad har han med Europa och oss att göra och medeltiden? Ja, han dyker ju upp då under medeltiden och skapar sitt enorma rike. Vi ska titta på det. Genghis Khan, historiens största erövrare kan man se det som. Eller världens värsta förbrytare med tanken på allt våld och alla som dör i spåren av hans erövringar. Han föds 1162, enar mongolerna
erövra Kina och tar ett gigantiskt område från Stilla havet till Kaspiska havet. Som ni ser på bilden här då. Och det är det här ljusrosa här ja, som är fram till hans död. Ja. Här har vi Kina och ända fram till Kaspiska havet. Hoppas ni ser lite, lite svår att se kartan här, tycker jag. Och här ser vi lite bättre då. 1279, det är hans barn då som sonson Kublai Khan som expanderar riket till blir så här enormt stort och då blir det ju från Stilla havet till i stort sett så det snuddar Östersjön här och fram till Medelhavet. Och hur kommer det sig att han kan göra detta? Ja, han har en krigsmaskin, sina ryttare med pilbågar och hela den här organisationen kring militärerna då, eller soldaterna. Och ett exempel på hur det kunde gå till strategi, en stad belägras. Dag 1, vitt tält, alla skonas om staden underkastar sig totalt då. Och det här är ju en Genghis Khan är ju någon slags han rövar ju mycket, han tar ju mycket byten. Så han vill ju att alla ska lämna ifrån sig sina värdesaker. Alltså. Dag 2, rött tält, alla män dödas, resten skonas. Dag 3, svart tält, alla i staden kommer dödas. Så blir det och på många sätt lyckas han då erövra städer genom att bara skrämma dem till underkastelse. Men somliga gör ju motstånd, men han är i stort sett oövervinnlig då med sina trupper. Och man gissar då att mongolernas erövringar totalt sett inklusive fram till och med Genghis Kublai Khan då leder till 40 miljoner människors död. Det finns rapporter om människor som kommer till såna här städer där, som är erövrade och som inte har givit sig frivilligt utan försökt hålla emot då. Att man vadar över dödas ben och skallar liksom. En enorm förstörelse och död. Mitokondrisk DNA visar att en av 200 människor på hela jorden har Genghis Khan som förfader. Och det är ju som en konsekvens av att han och hans söners stora har skaffat mängder med barn då. Genom övergrepp får vi tänka oss mot kvinnor. Och lite märkligt är ju att i Mongoliet är Genghis Khan nationalhjälte. Och så blir det kanske den enes hjälte, den andres bandit på något sätt. Ibland räknas någon som en revolutionär och hjälte va, men för de som erövras och de som drabbas av honom blir det bara förskräckligt. Tema 4, Sverige blir ett rike. Svensk medeltid och på bilden ser vi en kyrka, kanske vilken som helst tänker man, men det är Herrestad kyrka utanför Vadstena och den fyllde 900 år 2012. Sveriges äldsta daterad kyrka som inte är en ruin alltså från 1100-talet. Så vill man gå in och känna av medeltiden så kan man gå in i en kyrka. Och sen är ju mycket inredning i kyrkan naturligtvis modern. Men själva kyrkorummet kan mycket väl vara tidig medeltid. Eller ja, tidig svensk medeltid då. Vikingatiden går över i medeltid när Sverige kristnas. Och det finns svenska landskap men inget enat Sverige i början av medeltiden. Den svenska medeltiden alltså. Som börjar 1050. Eller 1100 lite beroende på vad man tycker. Kristendomen växer genom att ledare och folk låter sig döpas. Samtidigt enas Norden mer och mer. Sveriges första kristna kung döps 1008 i Västergötland i Husaby källa.
Han heter Olof Skötkonung och han blir kung över Västergötland och Mälardalen. Och det är ju stort, men det är ju som sagt, det är ju inte hela Sverige än och Skåne kommer ju länge vara danskt. Och så här ser Sverige ut på 1200-talet. Så tittar man på Stockholm som kommer bli Sveriges huvudstad, så ligger det i mitten av Sverige. För Finland är ju svenskt och har varit svenskt och kommer vara svenskt under 500 år. Norge kommer ibland vara danskt och ungefär knappt 100 år kommer Norge vara svenskt också då på 1800-talet. Ja. Och så har vi Danmark här. Och så har vi en karta över Europa. Där ser vi att det tyska riket är väldigt stort då på 1000-talet. Och Frankrike är också stort. Och så har vi i England och lite andra riken. Det ser ju inte alls ut som det är idag. Tyskland är mycket mindre till exempel. Men man känner ju igen några. Polen här. Ungern. Och det bysantinska riket, det som kallas Östrom, det har ju krympt ihop här. Och här trycker, vad ska man säga, arabiska, muslimska erövrare fram då. Och de kommer ju gå fram ända till Bosporen här så småningom. Och det bysantinska riket kommer falla ihop totalt 1500. När Konstantinopel, som ligger ungefär där, faller. Medeltidens Sverige delat i landskap till en början med olika landskapslagar. Så vi har västgötalag och andra lagar över Sverige. Men det kommer bli Magnus Eriksson då som inför gemensamma lagar i hela Sverige 1350. Och med honom kan man kanske, ja, han kan man ju se som en av de här kungarna som då enar Sverige. Sen kommer vi ha en tydlig landsbyggare också i Gustav Vasa lite längre fram. Men vem skapade Sverige som vi ser idag? Ja, kan det vara Birger Jarl? Det föreslog Dick Harrison till exempel. Birger Jarl, grundare av Sverige. Och så här ser han ut. Om man tittar på hans ansikte. Nu är det målat. Om man tänker att det här var ursprunget. Hur det såg ut i kyrkan. Men nu är det vitt. Och hans ansikte finns i en kyrka i Västergötland. Varnhems klosterkyrka. Har man hittat det då. Och på 1200-talet grundades Sverige av en hårdhänt och målmedveten man, Birger Jarl. Och Jarl är inte hans efternamn, men är en titel. Att han är kungens starka stöd, han är ledaren för militären. Och hans skalle har man hittat i en grav. Och sen har man försökt återskapa hans ansikte. Då tänker man sig att det kan se ut så här om man lägger på lite hår och lite annat. Lite typiskt är hans haka då som har en liten inbuktning då. Det är Birger Jarl som skapar loggan för Sverige, Tre Kronor. Och det kanske ursprungligen står för Östergötland, Västergötland och Svealand då. Att han enar de här landsdelarna. Den tidigare kungen hade den första kristna kungen i Sverige hade ju enat Svealand och Västergötland, men nu har vi tre landskap. Det kan också vara julens tre vise män. Så tre är ju sånt här. Och tre kungar och tre kronor. Det kommer igen lite då i de här tre vise männen. Ja, så ser den ut. Men han är inte helt själv, utan
han är inte skapat sig själv ideal, utan han är också uppfostrad för detta genom sin mamma Ingrid Ylva, som bor i Bjällbo, Östergötland. Och hon driver sina barn, brukar kalla det tigermamma kanske. Och ser till att de får utbildning och får viktiga yrken i Sverige. Två bröder till Brigial blir biskopar, en blir lagman. Och en blir korstågsriddare. Och det har något med Finland. Och jag tror han bedriver korståg i Finland då. Och det kanske man tänker, korståg, det var ju bara till Jerusalem. Nej, det var ju över hela, det var ju lite överallt. När man tänkte att folk behövde bli kristna, så kunde man göra det med våld då. Och så här ser Bjällbo kyrka ut. Och man tänker sig att det kanske fanns en tanke från tidig ungdom här att grunda, att ena Sverige från Birger Jarl och hans mamma.